Kirsti och Samuel skulle dela på 800 kronor. Kirsti fick 70% och Samuel fick resten. Hur många kronor fick var och en? Så det finns två sätt du kan göra. Du kan räkna som det är, alltså 70% och 30%. Eller räkna först 70% och sen tar du bort den från 800. Vi tittar. Metod 1 nu då. Vi har 70 hundradelar av 800 kronor. Det är 70%, så vi har 70 gånger 8, eller 56, 560 kronor. Så har vi 800, så tar vi 560. Så har vi 0, 4, 204, 40 kronor. Det här går till Kirsti. Och det här går till Samuel. Eller ni kan göra så här också. 30 hundradelar multiplicera med 800. Då har vi 30 gånger 8, det är också 240 kronor. Samuel fick sedan 60 kronor av Kirsti, så 240 plus 60, det är 300 kronor. Hur stor andel hade Samuel då fått av pengarna? Så har vi 300 delen av det hela, 800. Så det är ju 3/8. Vi svarar med bråk i enklaste form, så det svarar 3/8 andelen.